Kyla i luften och kyla på börserna. Varför? Det vet inte jag, men jag hoppas att våra gäster kan hjälpa oss bringa klarhet i det hela och bjuda på lite roliga aktiespaningar idag. Varmt välkommen till veckans sista börslunch. Så är det, och med oss idag för att ge oss exakta svar på varför marknaden rör sig som den gör har vi inga mindre än Anders Bruselius, förvaltare på Tellus fonder, och Ylva Häggström, förvaltare på Lannebo fonder. Välkomna båda två. Jätteskönt att ha er här. För vi fattar ingenting, eller jag fattar ingenting, du fattar lite mer. Tror jag. Nej, jag tänkte säga vi fattar lika lite som vi brukar göra. Men vad säger man? Jag satt och liksom slaviskt tittade på kursutvecklingen i USA igår när Nvidia kom. Den var upp 5% och sen bara sa det pang och så gick allting ner. Väldigt snabbt gick det, som vanligt dessa tider. Har ni några reflektioner på vad är er tolkning av vad det är som händer? Ja, det är ju väldigt intressant fråga. Jag tror att det handlar om att man var för aggressivt positionerad in i november månad. För tittar vi på september-oktober så hade vi en rörelse som var lite mot den vanliga säsongsmässiga rörelsen. Och det blev helt enkelt stora flöden. Jag tror att marknaden ville dra ner sin exponering för att Nvidias rapport var, som Dan Ive sa, en masterpiece. Det fanns ju ingenting att kritisera egentligen. Så att statistiken från arbetsmarknaden, ja, kanske, men den kan man ju tolka på lite som man vill, så att säga. Håller du med? Alltså jag satt där igår eftermiddag. Jag började fundera på om det var jag som jinxade alltihopa för att jag smet iväg lite tidigare för att gå och spela pingis. För jag tyckte det såg superbra ut och tänkte vilken mysig fredag det blir i börslunch. Ja. Och sen när jag kom hem efter träningen så var det någonting helt annat. Nej, jag vet inte, lite som Anders är inne på, kanske lite överköpt innan är väl liksom en tolkning. De här försenade arbetsmarknadssiffrorna, eller som vi fick till slut då igår, och jag är ingen räntemänniska, men folk verkar ju ändå liksom bekymra sig över huruvida Fed ska sänka eller inte och sådär. Och tolkningen är väl, om man tittar på vad man tror kommer hända i december och Fed. För en månad sedan så trodde nästan 100% att det blir en räntesänkning i december. Nu är den siffran ner på 35%. Också gått väldigt fort. Men det känns som att, är det hela förklaringen till att alla blir livrädda helt plötsligt? Nej, det tror jag inte. Jag tror att om vi är här och pratar om 2 veckor så tror jag att det kommer vara över 50% som räknar med en sänkning. Det här kommer att svänga flera gånger innan vi är där i december. Det enda vi vet med säkerhet är att trenden är neråt. Om 1 år så kommer räntan vara ungefär 3% i USA. Det vill säga 1% ungefär lägre än vad vi är idag. Vilket kommer att vara bra för aktiemarknaden. När det exakt inträffar, det får se. Jag tror fortfarande på december. Ja. Här ser vi då en bild som är tagen från Bank of Americas förvaltarenkät. Kan du berätta, Anders, vad vi tittar på här och varför det är spännande? Ja, det här visar ju då hur man var positionerad. Det är 202 förvaltare som har varit med i den här enkäten. De har 550 miljarder dollar som de förvaltar. Och det här är en sammanvägning av hur de ser på den ekonomiska tillväxten, hur deras kassaposition är, plus då hur allokerade in i aktier de är. Och det är tillbaka på nivåer som vi hade när Trump steg in i Vita huset. Och det här är ju, när kassapositionen som ni har nämnt tidigare i veckan är nere på under 4%, så brukar det vara tecken på att man är rätt hårt allokerad in i aktiemarknaden. Så det är nog det vi har sett. Det blir lite brus, man blir lite orolig, man väljer att kliva ner på sin riskskala. Så att, när vi tittar på statistiken från BOFA om en månad så kommer kassapositionen vara över 3,7. Jag tror det var 4 någonting. Och er erfarenhet ni som förvaltare, när det är marknaden ser ut som det gör nu, är det generellt sett stora utflöden? För det kan ju vara också någonting som påverkas av att kassan nu är så liten som den är, eller låg som den är. Om man då får utflöden i ett sådant läge, tror ni att det är också en förklaring till varför det ser ut så? Eller köper folk dippen? Att får in pengar på marknaden? Vad tror du, Ylva? Ja, men alltså nu, den där grafen, den på något sätt speglar väl vad som hände under september-oktober. Det var liksom råhås och man kanske kommer in på det, lite
I alla fall minibubbelvarning under i alla fall den här korta tiden. Och då är det klart att just nu har inte jag sett statistik så jag kanske talar helt fel, men just nu är det antagligen inte så stora utflöden. Sen är det klart att om det kommer några dagar till och liksom, nu var det här en jättedålig vecka, den sämsta sedan april och bla bla bla. Om det kommer flera sådana, då kanske det börjar att trickla ut lite pengar. Men jag tror inte de som svarade på den där enkäten satt med jättestora utflöden när de svarade på den i alla fall. Utan den var väl snarare ett kvitto på att det har varit bra drag. Och som du var inne på, och det brukar ju vara svagt i oktober. Det såg vi inte röken av, det var ju precis det motsatta. Det är som vi diskuterade, det är mycket algohandel, trendföljande. Du får tryck längre än vad du borde få. Det ser vi på rapporter. Aktier går upp 15 eller ner 15%. På vad då? Det kanske skulle vara någon procent upp eller ner. Så att det är snarare det. Flödena lär komma nästa vecka. Om det fortsätter. Alltså om du tittar på retailflöden. Men det kan ju skapa skräck i sig att människor blir hicka när det blir de här enorma rörelserna som jag har sett. Att det är liksom oro föder oro på något sätt. Det brukar vara den sämsta tidpunkten att sälja när det har varit så ett tag. Ja. Utan det ska man gjort innan. Snarare köpa då. Ja. Jag kommer ihåg att Christian Brunlid var här för några veckor sedan och just pratade om att det var en faktor 2-3 på rapporterna i förhållande till estimatrevideringarna. Tyckte jag var lite spännande. Men vi kan väl nämna på nyhetsfronten idag att H&M beslutar om ett återköpsprogram då på 1 miljard kronor. Den aktien rör sig knappt idag på denna dystra börsdag. Inte så dyster, ska inte överdriva. Inte Legos vd häktas och nu har begärs häktad och nu har man också då fått en ny interims-vd i form av Jakob Laurin. Aktien är fortfarande handelsstoppad. Vi följer det såklart. Sen så har Norion lagt ett bud på lilla Consensus med en rätt så hög premie på över 100%. Och så kan vi nämna Kinnevik som stiger 2% idag efter man igår meddelade att vd Georgi Ganev lämnar. Han har haft en tuff tid senaste åren och det blir spännande att se vem som efterträder honom. Jag rekommenderar Martin Blomgrens kommentar på fn.se där jag tycker att han är mycket rolig dessutom när han kommenterar här. Och Softbank är ner 10% igen då efter gårdagen. Nu är man nere då 30% på en månad. Och så sålde man ju Nvidia innan rapporten, vilket inte var poppis. Men du poängterade en kanske rimlig anledning till varför det inte var så poppis. Ja, de köpte mer högbeta AI. Den grafen kommer tillbaka tidigare till, eller senare i programmet. Vi kan faktiskt kika på den redan nu och så kan vi titta på vad det är för typ av bolag som de köper. Den här olönsamma tecken som har fallit sen peak. Det blev tydligen jätteohett. Och det här ner 4%. Ja, men Softbank brukar också ha ganska dålig timing. Så att, ja, där har vi. Men det här är ju väldigt tydligt. Det här är det som har gått bäst och som nu går sämst. Ja, men det är ju AI på steroider den där ju. Eller om du plottar bitcoin så skulle det se ut ungefär så där skulle jag också tro. Alltså. Ja, och den har ju rört sig ungefär likadant senaste tiden. Precis. Vi tänkte fortsätta lite grann på trenden för du mejlar Ylva andra bolag som har gått väldigt bra i den här perforin av AI-bolag. Om man börjar säga de stora AI-jättarna som jag har sett rakt igenom bra rapporter, det får man ändå säga. Väldigt små frågetecken egentligen. Men så har du alla bolag som dels som visar men också bolag som liksom dras med i det här. Och vi kan titta på en graf på ett gäng sådana bolag som har, jag ska se om den kommer upp, där har vi den. Det är Ballard, Bloom och Ceres. Så det här, jag vet inte hur man ska beskriva dem. Men Ja, men det här är bränslecellsbolag och det här är ju bara ett exempel. Men det är precis som du säger att under det här året så känns det som att vi började i chiptillverkarna och sådär. Och sen så börjar vi sprida oss liksom runt omkring och längre ut. Och så, men vem är nästa vinnare då? Vem är nästa vinnare? Och sen så hittar man sådana. Och man brukar prata om så här picks and shovels. Alltså de som säljer grejer till dem. Eller de som gör arbeten åt dem. Och där finns det ju massor med bolag som har gått otroligt bra. Vissa på goda grunder som faktiskt levererar rejäla vinster här och nu som det inte är något fel på. Men sen det här som den där grafen vi hade där på de här bränslecellsbolagen, det känns ju som att nu är vi ganska långt ut i periferin och jag har inga åsikter specifikt om de här bränsleceller. Det är ju ett sätt att göra el och man kan göra det med vätgas och
tesen då som jag har fått liksom serverad mig är ju att nu ska datacenter då elektrifieras eller drivas av el producerad av vätgas och såna bränsleceller då. Och de här aktierna har ju gått, jag har bara noterat och stått utanför och lite liksom, det är klart, det är man alltid lite sur så man kan väl kalla mig dålig förlorare eller något då. Nej, men när man ser de här bolagen gå, ja, visst, de har ju gått upp lite grann under året och sen så helt plötsligt från ingenstans så är de upp 100% på 3 veckor. Det kanske är lite excesser ändå, får man säga. Typiskt. Ni kan ta den där, det är ju någon av dem som är den som har gått mest på tid. Sista Ceres tror jag de som har gått. De har ju gått från mitten av september till början av november. Så de vill upp liksom 300%, kan det vara något sånt? Ja, kanske. Men det är mycket typiskt för en sån här marknad. Du säger att fasiken, jag missade Nvidia och allt där. Nu måste vi liksom... och så börjar man vet hur det funkar. Liksom, jag har själv suttit liksom mäklargård. Nu måste vi hitta det här som har liksom rub-off. Liksom. För ska jag våga mig på en gissning så tjänar Ceres Power inte några pengar heller. Sen har de gjort något avtal med Weihe, de här motortillverkarna i Kina och folk blir liksom exalterade över det. Men det här tycker jag är lite sådär ändå bubbelvarning. Så. Och jag tycker inte att det är ohälsosamt att vi ser dem dundra ner lite. Men det är ju som man söker sig, går längre ut på riskskalan om man har missat det. Det är väl där. Och sen i alla branscher som jag tittar mycket försvar, helt plötsligt ska man titta på underleverantörerna och så tryckte man upp dem och sen så går man då, och så vidare. Och så nu går man framåt i värdekedjan. Så när du har missat det så tittar du var kan du hitta nästa eventuella vinnare. Blir ni rädd för börsen i stort när man tittar på det här plus liksom det som hände igår och som hänt senaste månaden då när det gått ganska dåligt? Är det någonting som ni ligger vakna över eller är det liksom en sund återsättning? Jag tror vi lyssnar på CNBC, de har 137 dagar utan en enda nedgång under en period med nedgång på 3%, mer än 3%. Så, så länge brukar vi inte ha en så stark marknad. Så det är väl inte konstigt att vi får en korrigering. Nasdaq, en minikorrigering, då är kanske i snitt 9%, jag var ju ner 8%. Jag är kanske här någonstans vi bottnar ut, vi har lite optionslösen i USA. Jag är inte orolig om vi tittar på fundamenta så att säga. Sen värderingen i vissa sektorer ser ju lite ansträngd ut och marknaden ser väl relativt rimligt värderad ut. Men har du EPS-tillväxter på plus 10% i alla marknader för nästa år så, och ekonomin i Europa ska bli lite bättre, USA ska inte gå ner, Kina kanske återhämta sig. Det kanske inte blir så bra som jag säger, men det är vad vi känner till idag så ser fundamenta rätt attraktivt ut för aktiemarknaden. Det är lätt, och det har skett många gånger förut, att man jämför den här perioden med internetbubblan. Om vi lämnar det med om det är en bubbla eller inte, för det har jag ingen aning om. Men vi pratade här innan om hur det var att följa sektorer som inte var en del av internetbubblan. Ni följde verkstad, jag följde hälsovård som analytiker och vi pratade om att ingen ville prata med oss under den här tiden. Nej. Det var så fullständigt ointressant. Och du sa till mig någonting om Atlas Copco. Att det var... Ja, nej men precis. Och nu pratar vi ju om IT-bubblan då, så det här är ju länge sedan. Men precis, jag följde ju verkstad då 99. Och ringde ut till liksom stora förvaltare i Stockholm och ville prata om Atlas Copco som jag fortfarande tycker är ett fantastiskt bolag och fick svaret att liksom, men Atlas är helt ointressant. De borde inte ens vara på börsen. Så det var lite tungt då. Och det här är ju på något sätt, jag då som följde hälsovård, relativ performance S&P mot hälsovård i USA, det är ungefär som den var då. Det vill säga att det är liksom rekordstor spread. Men vi har faktiskt sett hälsovården börjat röra sig uppåt, vilket vi också såg efter IT-bubblan. Då var det så, nu vill vi ha defensivt igen. Vi ser de här, den ena här är på 12 månader tog jag fram. Det är den vänstra va? Och så ser vi senaste månaden så har hälsovård gått om. Nu tycker jag du ändå går händelserna lite i förväg. Alltså, det är inget fel på hälsovård och jag håller med om mycket av det du säger. Men att liksom, på något sätt indikerar du att vi redan är inne i den här bubbellysningen. Jag vet inte ens om det är en bubbla. Jag vill verkligen inte säga det. Jag vill bara säga att det här är också det vi pratade om tidigare med lite flödena. Att det sker lite omallokeringar. Sen kanske inte det är hållbart. Nästa vecka kanske sitter jag så är allting upp 5% igen och hälsovård ner. Jag har ingen aning. Men det här säger ju någonting.
Men en annan rolig anekdot var ju SKF då när Endorsia var värt, deras internetsida var värt mer än hela SKF när man skulle göra en split. Så att det var en väldigt knäpp period. Vi är inte där idag tycker jag. Men ni har ökat i hälsovård. Vi har ökat hälsovård. Så... Det var dit vi skulle Jag som sätter en bubbla, det är Anders. Långt ifrån när det gäller Passing the blame. det som vi tycker är intressant är det du pekar på. Tittar vi i USA också så ser vi också hälsovård upp en 5-6% och Nasdaq är ner 6-8%. Någonting sånt. Så vi ser att momentum, omallokeringar har skett. Det baseras tycker jag på att man är lite rädd för marknaden. Sen är värderingen också attraktiv i de flesta. Eller linje okej, den är lite dyr. Men samtidigt världens största bolag, flest produkter. Astra är under P20, Novo Nordisk 11-12. Ja, jag vet att du inte... Ja, jag vet. Jag tänkte att du skulle få ha den kommentaren. Nej, så att vi tycker det är en intressant sektor att öka sin exponering, vilket vi då har gjort. Så vi ligger väl på en 15% i portföljen idag, någonting sånt. Jag tänkte att jag är ingen hälsovårdsexpert i närhet till er, men det har väl också varit lite clearing events i USA med de här, så att säga, dealsen som de stora bolagen, vilken bra svenska jag pratar där, de här affärerna eller avtalen som har skrivits med. Så det kanske också har undanröjt... Tagit bort en del frågetecken eller oro. Exakt, och då kanske man tittar på de här med lite mer... Okej, värderingen är faktiskt attraktiv och de här osäkerhetsfaktorerna är i alla fall inte lika stora. Vi vet fakta. Ja. Annars kunde vi bara gissa, vilket vi gör i och för sig hela tiden. Men nu vet vi vilka parametrar vi ska använda. När vi jag tycker lärdomen är ändå, jag säger verkligen inte att vi är en bubbla, men man ska nog följa de här. Av historiska skäl så är det värt att titta på hur de här hälsovård och defensiva går mot övriga börsen. För det kan ju vara ett tecken på allokeringar. Ja, och hälsovårdssektorn har ju gått så som den där går för lång tid dåligt. Ja, väldigt. Och ändå har vi en demografi som talar för sektorn. Ja. Om vi nu ska ta de stora penseldragen. Men tänk också, ni har ju gillat mycket europeisk bank och försvar. Att det är ju sektorer som också gått väldigt bra. Till slut blir det så här, hur mycket finns det kanske kvar att hämta? Och att det finns allting har en alternativ kostnad och då kanske finns det roliga investeringar på annat håll. Absolut. Samtidigt tycker jag europeisk bank, har du en avkastning som ligger någonstans 13, 14, 15, 16%. Det är i paritet med verkstadsbolag och då ett P/E-tal på 10-11. Är det rimligt? Nej, jag tycker det finns fortsatt potential i europeisk bank. En fortsatt omvärderingspotential. Supertråkig tillgång men stabil och bra. Och sen försvarsindustrin, självklart, den har ju gått och är väldigt högt värderad. Ja, där kanske man inte vill kliva in precis just. Nej. Men, de kanske ska leverera säkerhet i datacenter snart. Eller någonting, så kanske då är det att lägga upp till. Ja. Nej, men jag tänkte också på Elin, du frågade om är man orolig nu och sover ni dåligt om nätterna och sådär. Alltså, vi är ju tillbaka där vi var. Om du hade frågat oss i september om vi tyckte att liksom, världen såg dålig ut så hade vi tyckt att den ser strålande ut. Kolla vad bra börsen går. Och nu är vi på samma nivå igen. Så att det är inte... Liksom, jag kanske får fel och det här fortsätter och bara tumlar ner i en månad till. Ja, då blir det ju kanske lite annat. Men just nu så har vi inte gått så långt. Och mycket, när man blickar ut i nästa år, ser ju ändå ganska gynnsamt ut för ekonomin. Och som aktiv förvaltare så skulle man ju älska att det var några fler än 7 bolag som gick bra också. Och ett av dem kanske är Sterling Infrastructure, eller hur? Det är väl lite datacenter men väldigt mycket annat i det här bolaget. Ja men absolut. Om man vill prata tråkiga bolag så de här är nog ungefär så tråkiga som man kommer. De gör markarbeten. Det är ett byggbolag kan man säga. Och de är i princip bara exponerade mot USA, va? De är bara exponerade. Bara USA. Ja, det här är ett amerikanskt så att säga, vad heter det? Byggbolag, construction. Men de gör i huvudsak markarbeten. Alltså, och det är ju mer komplext än vad man kanske tänker. Det ska ner massa avloppsrör och elledningar och grejer. Och det måste vara dränerat på något visst sätt så att inte kåken trillar ihop. Och byggnader blir större och innehåller mer komplexitet. Så att det blir liksom ett svårare bygge. De här är duktiga på det och de har tillräckligt med resurser för att bli aktuella när det ska byggas stora datacenter. Absolut, de är definitivt ett spel på det och det är väl liksom en del i att aktien har gått så pass bra. Bolaget
går ju också väldigt bra. Alltså vinsterna växer 50% i år. Så att det här är inte ett bolag som inte tjänar pengar. Men de gör... Vad sa du? Det låter som en tullvinnare. Tullvinnare? Ja, men alltså om man... Ja, jo absolut. För det var lite det jag skulle komma. Det är ju inte bara datacenter som byggs. Det byggs ju även läkemedelsfabriker. Det byggs andra tillverkningsindustri och sådär. Och de är ju på såna grejer också. De bygger ju vad som helst. Eller de bygger ingenting. De gör markarbetena till vad som helst. Så att de gynnas ju av en ökad återökad industrialisering av USA. De är också inne på olika transporter. Alltså de gör markarbeten inför flygplatsutbyggnader och ombyggnader. Och så här. Alltså det är ett supertråkigt bolag, men de har ganska bra slutmarknader. Så där. Tråkigt är kul. Eller bra. Ja, det är bra. Ja, men det är bra. Bra ändå att då har vi pratat lite tråkbolag, bank och Sterling här som avslutar den här annars väldigt volatila börslunch. Ja, vi kan ju bara räkna med att det fortsätter. Har du några reflektioner kring infrastrukturinvesteringar eller någonting annat du vill lägga på bordet innan vi... Jag tyckte det var intressant att se Walmart-rapporten igår. Ja, den var ju väldigt stark. De guidar upp aktien upp i efterhanden 6%. Och nu har du en värdering på Walmart som ligger en P/tal norr om 35. Är det rimligt? Jag köper faktiskt hellre något AI-bolag kanske. Och det är högre än Nvidia, Microsoft, Apple, alla dem. Men inte högre än Tesla. Så det är ju en extrem värdering på den här defensiva tillgången. Så kom Gap också med en rätt bra rapport. Så även att Gap faktiskt höjde estimaten något. Ja, och aktien var upp en 4% i efterhand. Såg du att Walmart ska flytta till Nasdaq? Kommer att peta ut Astra ur Nej, jag såg att de skulle flytta, men inte att de skulle peta ut Astra. Nej, det kanske inte är sant, men det spekulerades i det. Ja, okay. Intressant. Spännande. Jag funderar på om Walmart kan vara ett AI-play på något sätt. Jag vet inte hur. Ja. Finns det kanske börja sälja GPU där också. Så är det. Vi är tillbaka faktiskt klockan runt 2, för då ska jag och Jesper prata med bland annat Niklas Laningen som är sparpsykolog på Opti och Karl-Henrik Söderberg från Ålandsbanken om lite grann vad som händer och hur man ska tänka i dessa lägen. Men vi får tacka för oss för nu. Det gör vi. Så syns vi igen alldeles strax. Tack. Ha det bra. Ha det bra. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.